Tjenare! Idag är vi ute i skogen. Det är lite regnigt. Snöblandat regn. Jag har tagit skydd här under en gran. Ni ser snön i bakgrunden här. Det håller på att töa för fullt. Idag ska vi laga en liten nyårsmiddag, tänkte jag. Jag har ju efterfrågats, varför gör jag aldrig något gott kött? Här kommer det. Är det intressant? Så kolla vidare. Vi kör igång helt enkelt. Och idag då så har vi med oss murikan. Det var ju ett tag sedan vi hade den, så att det är väl dags att köra något på den igen. Rigga upp lite här så syns vi om en stund igen. Kör vi bushboxen. Och så kör vi den här. Idag kör vi ingen vanlig eld, det är så sörligt ute. Jag ska ha den. Så blir jag inte så blöt. Vi kör brännan till trädgårdsköket. Tar ner den där. Ja, det är väldigt blött ute. Jag har verkligen valt fel dag att gå ut. Men, skam den som ger sig. Det är som vi brukar säga. Ingen kommer ihåg en fegis. Så. Lägger dem där så vi inte trampar på dem. Så tar vi tändstålet. Och så tänder vi elden med det. Där tog den sig. Den kommer väldigt fort faktiskt. Där upptäckte jag en grej till här och det var väldigt mjukt i marken här, men vi får försöka. Stekspade. Det har ju hänt. Det har ju hänt några gånger nu det sista att jag har glömt stekspaden. Här blir den. Jag sa väl aldrig vad jag skulle laga, va? Här kommer det. Idag kör vi en klyftpotatis med lite morot. Och en entrecôte. Ja. Det blir nog bra. Lite kryddor. En påse med blandade mattillbehör. Och vi har med oss lite olivolja. Det är inte tryffel som det står på den då. Jag köpte den som tryffelolja där en gång, men jag har inte kunnat använda den. Den smakar inte bra. Jag tyckte inte om den. Om ni hör att det smattrar. Så är det för att jag har en påse över kameran. Och jag är ledsen. Men det är enda sättet att göra det här på. Min kniv också. Jag råkade säga förra veckan att jag hade ett buckbol. Det är det ju inte. Jag har en buckknife. Köpte jag en gång. Säg 97 eller någonting. En fantastiskt bra kniv. Den har varit med mig på en massa äventyr. Jag hade faktiskt glömt av den hemma att jag hade den. Ha lite stund att få värmen här idag. Ja, men det kommer lite värme där. Och sen så på antikon så lägger vi ett litet vitlökssmör också som jag har med mig. Dock inte hemmalagat. Det blir lite väl bra här ute i skogen. Men annars tror jag det blir bra det här. Där har vi vitlökssmöret och kan lägga där. Vi har morötter. Vi börjar med potatis. Nu har vi entrecôten då. Jag har varit hos den lokala slaktaren här i byn och hämtat den. Vi har några vitlöksklyftor där. Det kan gå med. Det är gott. Jag hade tre där. Här hade jag. Så kan vi ta med i slutet där.
sen har jag lite paprika och lite tomater. Kan vi hacka ner sen också och ha med där i. Då börjar vi med att göra våra pommes. Typ pommes. Nu då när man väl hade en lite bättre kniv då. Då hade man en skärbräda som skakar istället. Ja, alltid är det ju något va. Jag kan ju aldrig få vara riktigt nöjd. Ja, nu börjar det ryka om stekhällen med det. Jag vet inte hur mycket ni ser där, men... Kör vi då med lite lagom bitar de här. Jag tycker faktiskt att vi har på lite olja där. Oj, den ska vi ha i soporna sen. Vi kan ha den som sopor. Lägger ner den. Är morot på marken. Men det fräsa lite här. Nej. Metar i lite mer olja. Olja kan man ändå inte få för mycket av. Sen kan man ju ställa. Antingen gör man denna, har man denna på en eld. Eller så har man som jag haft förut, har jag haft min gasoltub under med min brännare. Då blir det bra fart. Men idag har vi triangabrännaren då. Det blir inte riktigt lika varmt, men det funkar. Den är varm här ute i kanterna nu med, men inte glödhet än, men det kommer. Då ska vi då götta sig lite där. En smula salt på dem. Och lite peppar. Det blir gott. Ja, jag skulle ju satt upp en tarp idag. Det behöver ni inte skriva i kommentarerna, det vet jag redan, men jag tror inte det var riktigt så här blött ute. Man märker ju inte det när man är hemma i soffan att oj, vad blött det är ute. Så sticker man ut och så är det helt annorlunda än vad man hade tänkt.
Ja. Det är ett riktigt busväder. Det låter som det kommer någon hela tiden. Boom, boom, boom. Men det är stora snö. Snön som faller ner från träna i stora, stora klumpar. Jag var nog tur att jag valde den här platsen. Hade jag suttit där ute på det öppna där nere. Där det är mellan träden. Då hade jag fått den här på mig. Så det var ett klokt val. Ja, allting blir ju inte riktigt alltid som man har tänkt sig. Jag la fram den här för några sekunder sedan med, men den... Ja, det regnar här under. Vi gör så att vi skjuter undan de här lite grann. Så här. Så ligger de ju i värmen där. Olja har vi ju här kvar fortfarande. Vi kan ta i lite ny olja. Så. Ska vi dra på den här rackan. Så, tar vi bort släpet. Sen vill vi ha lite salt. Och lite peppar. Lägger i två vitlöksklyftor, tre. Lite paprika. Och så har vi några tomater vi ska steka med också. Hela tomaterna i fyra bitar. Jag ska försöka zooma in här till skärbrädan. Allt igen. Och lite peppar. Så. Jag känner ju en kille, han kommer få torka all sin utrustning han har. Han kommer ju ha ett helvete när han kommer hem. Oj! Kan ju säga så här. Det luktar väldigt gott.
Mm. Perfekt det här. Jag trodde faktiskt att jag skulle få upp lite högre värme på stekhällen. Ja, det räcker ju till det här. Det bästa är ju över en eld. Bara kolla elden där bakom. Under kanske heter. Så faktiskt vi lägger upp den åt sidan. Nu kör vi. Våran lilla grönsaksblandning här. Slocknar den nu eller? Svårt att se. Den är på väg att slockna. Då måste man släcka den helt. I med ny vätska. Jag märkte det, den tappade lite värme stek heller. Snart färdigt. Det känns bra köttbiten. Lite dålig stekyta men ja, jag får skylla på det är lite för dåligt att ha triangelbrännan. Mycket bättre med gasen, det blir bättre kräm. Nu har grönsakerna puttrat lite grann här. Nu ska de känner jag att de borde vara färdiga. Värmer vi på köttbiten pyttelite där. Så vi får vårat vitlöksmör och smälta riktigt där. Kör vi lite såna här. Kör vi lite såna här.
Så. Så tar vi vår köttbit. Lägger vi upp den där. Vi fyllde ju en hel tallrik här. Där. På med lite vitlökssmör. Aj, fantastiskt. Så. Då är det ju dags att provsmaka detta goda. Ja. Det här är ju fantastiskt. Och lite sånt. Ja. Kalas. Mm. Åh. Varför gör man inte mer sån här mat ute i skogen? Mm. Se om jag kan hitta fokus där. Ah. Mm. Då ska jag passa på och tacka för året som har varit. Alla nya fina prenumeranter. Givetvis alla gamla fina prenumeranter också. Vi är uppe i 855 prenumeranter tror jag det var idag. Det är fantastiskt. Det trodde jag aldrig. Tack alla för allt stöd. Och ha nu ett väldigt trevligt nyår. Så syns vi igen 2023. Tack för mig för detta året. Ha det så bra. Vi ses snart igen. Hej!